En sak som jag har märkt är att specialiseringen i modebranschen var superbra förut när man skulle göra saker så effektivt som möjligt. Det funkar inte alls längre. För att få hållbarhet så kan man inte arbeta ensam och man kan inte arbeta i skrån. Man måste ha en miljöexpert eller en ekolog, en designer, en inköpare, en psykolog i samma team som jobbar ihop. För att annars så tappar man viktiga möjligheter. Nu idag så går det att prata om den här elefanten i rummet som är den stora skalan och snabbheten av modet. Och för några år sedan så fanns inte den öppningen ens liksom. Så det är någonting som verkligen har skiftat. Och att vi har en mer nyanserat samtal kring hållbarheten också. Och att det är många som vill lyfta fram att det är... Vi kan inte väldigt enkelt polarisera stora företag och säga att de är de dåliga och de små företagen eller användarna är de snälla, utan vi måste förstå att det här är ett system där alla samverkar. Det första rådet är faktiskt bara att börja. Att man kan börja i det lilla. Min forskning visar att det allra viktigaste är att folk känner att de kan göra någonting. Om man redan samma dag kan börja recycla pappret på kontoret till och med, tvätta sina kläder på lägre temperaturer, prata med en producent om bomull. Det kan vara jättelitet, så öppnar det dörrar till mycket större handlingar, till större kunskap, till en möjlighet att också se var man befinner sig i ett system. Så att den här aktionen är jätteviktig. Och det är viktigt i ett företag att man ger alla en möjlighet att ha en aktion, att agera. För att det är lätt att bli paralyserad av de här frågorna. Det är så stort och man blir så ledsen. Så man måste hitta ett sätt att börja i det jätte lilla. Men sen så en annan sak som är mycket större då, det är att man verkligen måste vända ut och in på sig själv och titta på vad är det egentligen jag erbjuder. Om man är en person som behöver fixa i sin lägenhet, då behöver man oftast ett hål i väggen. Man behöver inte en borr alltså. Och så måste vi tänka i modeindustrin också. Vi måste förstå vad det är vi verkligen säljer. Och ett missförstånd är att vi säljer kläder som skyddar oss och skyller oss mot vind och sådana saker. Det gör vi, men det är inte det vi säljer. Vi säljer möjlighet att få skaffa vänner, möjlighet att kommunicera, möjlighet att känna sig som i en del av tiden eller framtiden. Och det måste vi förstå och så måste vi agera därefter. Så vi måste vara modiga och titta upp, men verkligen tänka inifrån mode, vi som förstår mode. En sak som Filippa K har gjort med sin second hand affär, det tycker jag är ett jätteintressant exempel på när man i alla fall försöker ändra beteendet tillsammans med användaren på något sätt. Det finns ju också mycket mindre manifestationer som är liksom när det sitter lappar i kläderna som det står tvätta på 30 grader, som Marks & Spencer har gjort till exempel. Det är också ett sätt att i alla fall invitera en slags dialog. Och det här är en ganska radikalt skifte, för att man kan säga att det egentligen handlar om från vaggan till vaggan eller istället från vaggan till graven. Men förut när man pratade om producentansvar så tänkte man ju på ett väldigt linjärt sätt att se på design och produktion. Att man tänker, man designar, man producerar, man sänder ut och sen liksom hej då. Och idag att börja engagera sig i hur användare tvättar sina kläder och till och med hur de kan lämna tillbaka dem. Det är ett stort steg. Nästa steg är att verkligen tänka på när jag designar någonting, hur kan det här plagget ha flera liv? Vi behöver innovation på flera plan. Så rent på produktnivån då, så behöver vi nya material. Eller nygamla material. Det är inte hållbart att förlita sig till ekologisk bomull. Absolut inte. Vi måste titta på andra möjligheter. Vi måste titta på hampa, vi måste titta på alger, vi måste titta på nässlor. Vi måste titta på lyocell utifrån talbar. Ja, liksom. Och fortsättning följer. Liksom. Vi måste vara innovativa där. Men sen så tror jag vi måste vara innovativa då hur vi tittar på affärsmodeller. Det är jätteviktigt att tänka sig då att i en affär så kan jag köpa kläder som är fantastiskt fint tillverkade av ekologisk bomull som håller jättelänge och som jag kan få reparerade. Men jag kan också köpa det här snabba modet som är gjort av recyclade material som är biologiskt nedbrytningsbart som jag lägger på komposten. Men jag kan också hyra saker. Så där måste vi vara innovativa. Men sen så tror jag också att vi måste vara innovativa i hur vi ser på design överhuvudtaget. Och ett av de
forskningsprojekten som jag är med i handlar om metadesign. Och metadesign är ett slags design av design självt. Och idag så är vi ganska snäva i vår designdefinition. Vi tror att ofta att design måste resultera i ett fysiskt resultat. Vi kan lika gärna designa en upplevelse, vi kan lika gärna designa ett system. Så att vi måste förstå att som modedesigner så vår unika kanske känsla för tiden och för framtiden och för möjligheter. Vi kan förvalta den på olika sätt. Och det kommer också vara viktigt för oss. Vi kommer inte kunna uppfylla alla våra behov av att uttrycka oss i fysiska produkter. Mm. Det kan vi göra när det verkligen måste sägas i kläder. Mm. Men ibland kanske går att e-maila mode. Mm. Ibland kanske det räcker med ett moderecept. Ibland så handlar det mer om att designa ett sätt att vara tillsammans kring kläder. Mm. Så vi måste vara modiga när vi definierar design och oss själva som designer också.